Som ni ser, massa hopp börjar. Vi ska springa, stimma och skjuta. Vi ska göra massa grejer. Hon är taggad. All respekt till Härslövskolan, de är på plats först. Men du har att prenumerera. Och så kör vi igång. Ni kommer se massa barn här och så kommer ha roligt ihop. Det är sportlov hos oss på Cityråd. Det är fullspäckat. Hon har något att säga, hon är här. Nej, glöm inte att prenumerera och likea videon. Ja, då står vi här med David, ledare på Cityråd. Hur ser dina förväntningar ut nu här under dagen? Dagen kommer bli fantastiskt bra. Jag ser riktigt fram emot den. Det är väldigt många barn kommer dyka upp och det kommer vara väldigt kul. Första passet börjar med fritids. Hur många barn förväntas komma, tror du? De går mellan 300-350 kanske, så det är väldigt många. Det blir en massa spring i bena för alla er ledare. Hur håller ni energin uppe? Ja, dricka mycket vatten. Det är det viktigaste. Vad bra. Vi önskar er all lycka till. Tusen tack. Kan vi räkna ner ihopa? Ja! Är Daniel redo? Ja! 3, 2, 1, hoppa! Hej Sina. Hej. Hej, jag heter Lulu. Vad heter du? Lulu. Lulu? Ja, och jag tycker om väldigt mycket YouTube. Jag gillar Cityråd. Ja, ah, gör du det? Varför gör du det då? För att det är jätteroligt. Är det? Ja. Vilken har du testat än så länge? Den. Hinderbanan. Ja, det är jättekul. Är det roligt? Och den här när jag hoppar. Den. Ja. När jag hoppar det här var det jätteroligt. Och nu ska jag tror att jag ska prova det här. Den här nästan som är en chikana. Ja. Jag gillar den jättemycket. Får du springa bort och testa den? Ja. Gör det. Ja. Vilket hopp! Ja. Roligt. Ja. Hej då. Hej då. Prank. Hallå! Hallå! Det går superbra. Nu är det andra gruppen, 69 år. Så de har 2 timmar att läcka av sig. Första passet, jag var lite så. Du vet, jag har läckat så mycket, men idag ska jag passa på. Eller nu i alla fall. Så det kommer bli mycket spring i benen. Ska du hoppa mycket nu? Ja. Vill ska bjuda på något där uppifrån, eller? Se sen, vi tar det sen. Det är spännande att se. Ja, det blir. Just sådana här russikar nu, jag snabb på dem. Det går undan. Hej! Tjena! Hej! Vad heter ni? Jag heter Suheib. Jag heter Mohammed. Romeisa. Vilken skola går ni på? Jag går på Damhag. Jag går också i Damhag. Damhag. Jag går i gymnasieskolan. Jag heter Assi, jag går i gymnasieskolan. Hur gammal är du? 5. 9! Åh, oh, kolla där! Hon var 66 nu, senaste passet. Det är bra. Det är mycket bra. Det låg dem. Ja, det blev ungefär 305, eller 450 har vi haft idag hittills. Så det,
Kan vi få ihop en 550? Ja, så är det bra. Ja. Rätt mycket barn på en dag. Det är bra. Unika. Vad säger du, Ayman? Det är jätteroligt. Så vi har andra bas. Vi börjar klockan 15.30. Eller 14.30. 14.30. Halv tre. Så, vilka kommer nu då? Jag tror de som är kurs 10 år till 12 år, tror jag. Ja. Filma han där borta. Han har mycket att bjuda på. Men. Han har mycket namn. Nej! Asså! Vad säger de det? 11 år. Ja, men hallå, ja. Hallå, hallå. Vad heter du? Arian. Arian. Ska ni mötas eller? Ja. Vem kommer vinna? Vem vinner? Du. Och du ser du, okej. Okay. Återstår att se. Lycka till. Tjena grabbar. Tjena, vad heter ni? Jag heter Amar. Ha. Är det bra med er? Har ni det roligt eller? Det är storka till hopplandet här, eller hinderbanan. Åh! Vad heter du? Muddy. Muddy, fotbollsfanan. Går det bra? Tjena, tjena! Där har vi kända ansikten, kända personer. Är det bra med er? Ja, det är jättebra. Tjena, har dagen börjat bra eller? Ska ni köra hinderbanan eller? Ja! Vem och vem ska mötas? Jag ska möta dig, men jag vann nyss. Va? Jag ska vinna på honom. Nej, det är bra, bra. Revanschsugen, bra. Vad heter ni grabbar, ni två? Ska ni mötas? Jag heter Melvin. Melvin och? Luke. Okej. Okay. Bra, lycka till. Yes, hur är tillställningen nu? Några timmar efter vi kör en intervju. Det finns fortfarande hopp om det. Hopp om det. Extremt mycket hopp. Nu är det lite äldre kids. Ja. Det är bra. De som egentligen tycker det är pinsamt att vara här, men de är här och släpper loss. Släpper det är riktigt bra. Man är barn så länge man känner sig som barn. Helt riktigt. Vad bra. Det ser jättebra ut på bra tempo i alla fall. Hej. Lajka! Prenumerera. Yeah. Lajka. Någon av barnen här. Vi får se, det blir enkel match. Jag blundar. Jag kan inte ringa mig. Men det betyder att Alfa-Tur ska möta er allihopa sen. Ja, exakt. Nej, vi får vara tvungna att lotta ju. Men du får möta alla. Mitt hjälp, du kommer ha det här i Aftonbladet. Du får möta alla. Hur länge vill inte vi vara med? Varför inte? Men det är nog. Så länge vi har Sidderots kanal så. Ja, det är nog. Du kan gå och bli intervjuad. Sen kom tillbaka. Nu mitt hjälp blev min motståndare intervjuad. Säkert ska de ställa frågor. Vem vinner så här, och jag hoppas att se Albatrin, för det är jag som kommer vinna. Vilket tempo, vilket liv, vilket stämning. Wow. Vad händer Alba? Vad är det? Som det spänns, det är kramp. Börjar du bli gammal? Kan vara det alltså. Ah, jag har känt för matchen tills vi är helt slut. Nu ska jag möta han i mitt tredje. Jobbar! Vi kom lika. Yeah, Nina! Snabba dig! Spring! Ja, då är vi snart. Är ni redo? Ja. Snart igång, va? Okej. Vi väntar tills domaren kan räkna ner. Se bara på alla förra. Oj! Det går fort här, man hänger knappt med här. Snabba grabbar, det är väldigt jämnt. Det är väldigt jämnt! Åh, jag är knappt med. Vi får se härifrån. Vi följer. Och där har vi, tror jag, någon